Hej och välkomna, och förra gången så fick vi hela Netherite-grejerna och vi blev bla amazing här. Vi har liksom bra spade, vi har armorn, vi har allting, och det var ett sånt äventyr i Nether. Och då ska ta det lite mer lugnt än att gå ut i Nether och hitta massa konstiga kärnkraftverk och allting. Vi har fått nog av det. Eller hur, Strössel och Lucy? Så jag har preppat en låda här idag. Samt så har jag rensat lite lådor här och jag har planterat mängder av träd där, för vi kommer nog behöva trä sen. Men ni kan minnas från ganska bra tag sedan att den här svärd vi fick, så fick vi Bane of Arthropods, vilket är, gör det enklare att äta spindlar i Minecraft. Och om ni minns ännu mer av vad vi har gjort, så finns det en spindelspaner nere i vår mine, lite neråt där vid Deep Slate-nivån. Och jag har ingen bra source av XP just nu, för att min enda källa av XP är quartz. Och jag tror jag har huggt lite quartz. Jag behöver inte riktigt hugga mer quartz. Det blir svårt att hitta quartz nära min portal nu. Så den här lådan har allt jag behöver för en spindelfarm. Alltså det är riktigt basic men enkel. Alltså det är lite vatten, hoppers, lite trapdoors och lite staket och fenskit. Den är jätteenkel att bygga. Så jag skaffar material. Eller jag bara skaffat. Jag bara plockar lite i mina kistor så jag har en shulkerbox redo to go. För att jag vill skaffa en bättre yxa först och främst. Och jag vill typ faktiskt, jag vet inte, skaffa lite mer en chans allting. Men vi behöver mending och vi behöver XP för att repara typ min pickaxe och allting. Vi har ingen källa av XP, och visst, vi har ju The End. Och vi har ganska snabb väg till The End i Nether. Men ändå med farm är lite jobbigare. Och jag har sagt i ett par episoder att vi ska bygga en spindelfarm. Och jag ska hålla mig till de orden och jag ska gå och bygga en spindelfarm. För att jag tänker att så här, tråd kan vara ganska användbart. Och om vi ska så här köra villagers och allting framtiden, så behöver vi ha spindelögon. Plus att den är precis under vårt hem. Och här är den. Så precis där nere är botten av världen. Och här är spanern. Och det är en spindelspaner här. Så det är bara för mig att göra om det till en farm. Vilket är lite svårt att timelapse för det är under mark. Alltså jag kan ju bara göra som YouTube-magi liksom. Och ploppa fram det liksom. Så finns en farm här plötsligt liksom. Så vi gör så här. Vi går upp här i trappan. Och sen så bara. Så snurrar jag jättemycket här. Och så. Okej. Ja, vad är det? Farmen är byggd. Den är här inne. Den är inte igång än, så att det finns en fälla här. Ifall de fastnar och åker upp där så kommer de att dö, så de inte fastnar upp och stannar farmen. Så åker de ner där i mitten, in där jag kommer stå på andra sidan, vilket är här. Så jag kommer stå här, bara pang, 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 slå dem. Ställena som gäller nu, vi ska gå in hit och förstöra alla facklor. Sådär. Så börjar de spana. Aj, aj, aj. Hej då. Tänker jag för. Och så står jag bara här. Och så kan jag bara slå dem. Trevligt liksom. Ja, och så får jag looten här. Lite string. Lite spindelögor. Ja, du vet. En spindelfarm. Så det här är trevligt. Alltså, looting är ju en OP. Alltså, 14 trådar. Alltså, det är... Uff. Men det är i alla fall ett sätt för mig att få tag i XP nu. Så nu kan jag lägga min pickaxe i min andra hand. Gå hit. Visst, den är ganska långsam. En enderman farm är så mycket snabbare. En guardian farm, whatever. Nästan... Vilken annan farm som finns i existens har varit snabbare än den här farmen. Men första farmen vi har byggt, tror jag. Ja, så den duger. Men vi kan falla upp till ett problem här. För att det här inne är spanern. Här är min trappa. Och hugga bort det här kommer det rinna vatten ner hit. Vilket det redan har gjort här. Så att vi måste typ göra om en omväg här. För att det går inte annars. Jag får typ gå om en sväng här. Så att typ ner hit. Jag har ju inget trä. Jag tänkte att vi skulle ha ett crafting table här nere. Nu har vi en massa spindlar här, så kan vi bara pang, pang, pang. Och bara få all XP. Jag borde hållit min pickaxe. Aj, aj, aj. Jag skulle kalla det här för en succé. För att trappan blev lite konstig. Men kan vi minst få någon liksom okej källa av XP. Jag är glad nog för det. Och den här designen är så simpel. Jag bara sökte upp vår Spider Farm Minecraft. Och det tog den första av Shulkercraft. De var inte den bästa tutorialen. Det var ju på misstag. De missade och saker de inte nämnde. Men hej. Jag slipper fall tänka på det. Jag kan bara bygga och slippa tänka. Nu får vi många spindlar här. Nu kan vi bara döda alla. Bara bang. Bang. Alltså okej, det här är verkligen inte snabbt. Alltså min pickaxe har knappt gått upp. Alltså jag ville typ repair mina tools här lite. Och tänka, ja men det kan ju ta lite längre tid än vad det liksom typ brukar göra liksom.
än vad jag är van med. Det tar för lång tid. Bara med en pickaxe här, vi tar ganska lång tid. Men har vi tråd och spindelögon vi kan få tag i. Vi är ganska bra mängd liksom. Och om vi behöver tråd till någonting så kan vi hämta det här. Den är inte bra för det är det jag ville ha. Så att vi får bara lämna den här. Använda den när vi väl behöver den. Så får vi i en framtida episod. Jag kanske till med nästa. Jag vill inte råka säga någonting. Men inom snar framtid. Gå bara bygga en enderman farm. Och faktiskt fixa vägen till stronghold. För jag vet att jag tror det är lite jobbigt att komma dit. Men hyfsat enkelt. Men ja, jag måste fixa sånt. Jag har ett annat mål här idag. Jag vill skaffa en typ maxad yxa. Den här bara för 24, vilket inte duger. Jag behöver först bara tömma av allt det här. Stenar jag tvungen att hugga ut för den här spanern. Bättre sortering behövs, men vi har knappt fyllt där med kistan ändå. Just det, får det vara glömt. Ska jag stänga av chainen för jag skulle bygga utan på off camera liksom. Men får inte glömma chainen. Jag gjorde en tidigare episod där jag kände mig dum efter att jag glömde det ganska länge. Men jag vill ha lite mer mendingböcker. Och det är därför jag planterar alla de här träden. Jag vill hämta lite mer mendingböcker från byn nedanför. Och då behöver jag mer emeralder. Och mitt nuvarande sätt att få tag i emeralder är att hugga massa trä, gör om det till pinnar och trade in alla pinnar till emeralder. Inte det bästa, jag borde skaffa någon. Alltså, det är så mycket jag borde skaffa hela tiden, men ja, jag menar, this is like good enough liksom, jag får tag i de emeralderna jag behöver för mina tools. Sen behöver jag typ aldrig skaffa det igen. Jag tror att jag typ hugger ner alla träd om inte något nytt har växt. Stora träd, de är jobbiga. Jag har minst typ 4 stackar trä. Jag kan inte bara lämna det stora trädet. Jag måste hugga ner det. Men så kommer det ännu mer trä. Hallå, jag behöver inte mer. Jag har inte missat någon logg nu, va? Jag tror att jag har tagit bort majoriteten av löven här. Jag vill gärna spara på alla saplings. Och min lilla potatisodling har växt upp av mig. Tacka, tacka. Kalla mig för potatismonstret. Det gör ingen gör det, men tänk dig det liksom. Tänk dig det. Jag ska bara få tag i några mer böcker som vilket det är här. Och så ska vi hämta lite mending. Alltså det är så nice med Elytra alltså. Det är så nice. Hej du, spring inte ifrån mig. Jag pinnar. Ja, nu vill du komma till mig. Men varför säljer du dem inte? Jag får väl vänta tills solen går ner och sen försöka trada med dem. Så länge kan vi utforska lite åt det här hållet. För nu kan vi flyga hit mot havet enklare. Eller hav, jag vet inte vad som finns här. Men till, det finns byar överallt. Jag är inte ens chockerad med det. Oh my god, vilket berg. Ändå upp till molnen här ju. Finns det mer berg? Vatten som går igenom allting. Mer berg här. En båt. Ja men titta. Vad gör du här ute på havet, lilla Bibo? Det är inget intressant här. Och järn. Jag kan ta. Jag menar, det är ganska tomt hav du är här. Och där är typ en lukewarm. Det är fint hav det här. Men det är ju inget här. Och stort och öppet och fint hav. Och solen bara... Oh my god, den här vin. Vänta, det är något här. Det är massa häxor här. Det är massa häxor på taket. Oh, det är massa häxor i huset. Oh, emeralder. Joink. Häxor. Oh my god, okej. Okay. Du har hittat någon annan struktur här. Men det här havet var stort och fint och öppet. Vi får väl lägga oss i byn här. Godnatt. Så du Fletcher. Yes. Yes, det tog dig tid. Här. Ta allt jag äger. Alla mina pinnar. Ta mina emeralder. Mer emeralder. 22 grejer. Jag tänker vi spara dem. För jag vet inte hur mycket jag behöver. Och vi tar slut på allt vårt trä. Okej. Okay. Nice. Vi fick 22 mer emeralder. Och 2 mendingböcker. Som är 14 emeralder per. Så att, good enough. Så det där. Lust det där. 11 levelar. Och vi typ är maxad. Som sagt. Det är om vi ska ha siltouch i framtiden. Men nu kan vi stiga ner till vår... men vi kan göra så här faktiskt. Jag tror att det är extra anvil här. Exakt. Vi tar med oss det. Vi stiger ner till vår nya spindelfarm. Och skaffar en liten bättre enchantad yxa. Jag tycker jag förtjänar det. Hej, hej. Jag har anvil och jag vill lite levelar. Oh, level 11. Yes. En till level bara. Så, level 12. Ska vi döpa det här till Here's Oofall? Och ska vi kanske lägga till en yxa sådär. Pang. Jag har inga levelar så att ge mig en level. Jag vill inte gå runt levellöst och se ut som en tönt. Yeah. Nu har vi i alla fall en väldigt helt okej yxa som vi kan använda. Efficiency 5. Innan vår spada efficiency 5. Och så har vi liksom mending and breaking. That's good enough liksom. Nu behöver vi bara repairerna för den har typ gått under hälften. Men
Spindelfarmen är så långsam. I så fall gör jag off camera när jag är jätteuttråkad. Men en sak jag vill göra som jag stört mig på när jag har gått runt här lite. Ifall vi hämtar lite dirt. Det finns ett litet ställe utanför jag stör mig på. Det här. Det bara flyger liksom lite mark här och inte fixat den här terrängen. Så jag vill göra det här bra och lite mer snyggt. Och jag vill kasta ut min... Okej, whoops. Typ, jag vet inte, dra den ut något sånt här. Oh, var kom du ifrån? Typ något sånt kan vi börja med liksom. Så måste jag bara på något sätt göra det fint med någon liten så här backe neråt. Och så får vi såklart tända upp det här så det inte spannar mobs. Alltså det blir typ en klippkant här. Men det är nästan i så fall ifall vi typ drar ner det här. Kan vi göra ihop det här. Och typ dra upp det här en hel nivå. Och så typ går stenen ner där. And the sighting går här typ. Så går det typ där under. Och så får vi lägga till lite andesite och sånt här så det ser helt liksom whack. Ja men kanske något sånt där. Och så ska vi lägga lite facklor här under så ser det inte helt dåligt ut. Och sen kan vi lägga till lite löv, gräs här så det inte ser helt så här off ut. Så ändå lite naturligt genererat liksom. Så ska vi till och med kan hänga någon liten buske ner för klippan här. Kanske ser det väl nog bra ut. För tillfället. Och med det så säger jag hej då. Vi har alltså vi har gjort en spindel för det var inte så jättebra. Och vi har skaffat en bra yxa och vi har dekorerat här och vi har utforskat hel del här ut med vår nya elytra så vi fått hyfsat ny okej. Okay? Så tackar ni kolla. Keep on going. Ge aldrig upp. Så syns vi i en annan gång så ska jag gå och ta lite fika här nere. Hej då.